Leo Carmona, är du seriös? Igår var det en debatt på SVTs program Sverige möts där man debatterade om gangsterrap. Leo Carmona var en av dem som deltog i debatten och hans argument var ja, minst sagt undermåliga. Frågan handlade om varför människor väljer den kriminella banan och det här var hans svar. Min analys är i alla fall. att när Reinfeldt kom till makten, då, sänkte han, då, då gjorde han en så kallad chockdoktrin, liberalistisk och Då sänkte han alltså skatter väldigt snabbt och chockade hela Sverige. De är väl ändå är några av världens högsta i och för sig på marginalskattesystemet. Jag förstår att det, men det fortfarande det ger skada för att människorna, underklassen och människor i orten var redan vana vid en viss standard, vid en viss ekonomisk trygghet. Så det spelar ingen roll men... liksom, hur, mycket, hur mycket skatter tryckte det har varit. Ja. Där hör ni det. Det är alltså kapitalismens fel att människor väljer den kriminella banan. Det är socioekonomiska faktorer som är problemet. För att Reinfeldt sänkte skatterna. Samma gamla argument alltså från vänstern där ingen har ansvar för sina egna handlingar. Det är de rikas fel. Det är högerpolitikernas fel. Det är skattesänkningarnas fel. Det är arbetslinjens fel. Det är allas fel, förutom de som faktiskt begår brotten. Jag blir förresten inte speciellt förvånad att någon som Leo får ta hur mycket plats som helst i SVTs debattprogram heller. Han fick i princip helt fritt spelrum för sina långa utläggningar om socioekonomiska faktorer. Ja, oberoende SVT igen va? Men det finns inte bara en anledning till varför människor väljer den kriminella banan. Det finns ingen enkel förklaring och ingen har svaret på frågan. Men min fråga är varför ska vi bry oss om förklaringen? Men helt ärligt, varför människor begår brott kan vara intressant för till exempel psykologer att ta reda på. Det kan vara av intresse för forskare, forskare eller kanske till och med socialarbetare. För det här är människor som försöker jobba förebyggande med de här sakerna, vilket de har rätten att göra. Även om jag personligen är skeptisk till att det faktiskt fungerar. Men varför ska vi vanligt folk bry oss om varför människor väljer att begå brott. Det är väl inte vårt ansvar eller vårt fel att de begår brott. Jag tycker att debatten om kriminalitet i Sverige alltid slutar upp med att vanligt folk, vilket är de som drabbas av kriminaliteten, ska känna en press att förstå och känna med de kriminella. Vi ska alltid känna en press från allmänheten, från public service och diversa vänsterdebattörer att ha empati för de som begår brott för att de är också offer. Jag tycker inte att det här är rätt. För det är inte vår roll att förstå. Vi är inte psykologer, vi är inte socialarbetare. Det enda vi ska bry oss om är att de kriminella sitter bakom lås och bom. Bara det och inget annat. För det är först då vi kan känna oss trygga i samhället. Och de kriminella, det här är människor som mördar, våldtar, som utsätter oskyldiga människor för rån, förnedringsrån, misshandel. Varför ska jag förstå? Jag tycker inte förstå. Jag vill inte förstå. Jag vill att de ska vara bort från våra gator. Punkt. Och sen är det så himla typiskt av SVT också att ge mest utrymme i debatten till någon som Leo som håller på med vänsterpropaganda här. Ivar Arpi fick knappt en syl i vädret och inte heller Sverigedemokraternas Tobias Andersson som gjorde väldigt mycket bra poänger. Men min fråga är ändå till Leo. Leo, om du verkligen vill lösa problemen med kriminalitet i de utsatta områdena, varför stöttar du inte en politik som till exempel vill se högre straff? För då sitter fler bakom lås och bom och kan inte utsätta oskyldiga för brott. Varför inte vara för en politik som ger mer resurser till polisen så att folk kan känna sig trygga på gatorna? Just det, det är för att du tror att mindre rika människor och mer fritidsgårdar kommer lösa problemet. Öh, Leo, dina och Socialdemokraternas argument är riktigt trötta och vanligt Folk köper dem inte längre.